Okej, hörni, vi ska alltså prata om Jonna Lindell som nu blivit traumatiserad efter att hon har varit med i Fångarna på fortet. Bianca hintar nu om att hon ska ha träffat en ny pojkvän. Sampe V2 har fått en allvarlig ryggskada och Filip Dickman har hamnat i bråk med Kat Pau. Hej, hoppas att allt är bra med er och varmt välkomna tillbaka ska ni vara till Clue News. Och hörni, det kokar på sociala medier. Arman är här. Okej, det räcker. Vi hoppar raka vägen in i det. Okej, det är just nu flera följare som har blivit väldigt oroliga för Jonna Lindell efter att det läckt ett klipp på henne ifrån hennes medverkan i Fångarna på fortet där man kan se att hon har fått en panikångestattack. Nu är det alltså väldigt många följare som menar på att Jonna Lindell har blivit traumatiserad efter sin medverkan i Fångarna på fortet. Okej, så Jocke och Jonna har ju tidigare medverkat i det populära programmet Fångarna på fortet som sänds på TV4 där det går ut på att kändisar ska möta varandra i olika utmaningar. Och nu i veckan så väcktes det alltså väldigt starka reaktioner ifrån följarna efter att det läckt ett klipp ifrån programmet där man kan se att Jonna Lindell var livrädd i en av de här utmaningarna och rent utav får en panikångestattack i direktsänd TV. Okej, så i det här klippet kan man alltså se att Jonna Lindell måste ligga helt stilla bland väldigt mycket ormar och vänta på att hennes vänner ska lösa något pussel innan hon får lämna den här platsen. Och man kan då se att hon får ren och skär panik och bara skriker rakt ut. Det är väldigt många följare som menar på att programmet gick alldeles för långt och att man borde ha avbrutit det hela på grund av Jonnas reaktion. Flera följare är nu chockade och tycker att det är osmakligt av TV4 att ens sända det här med tanke på hennes oroväckande reaktion. Och det är nu väldigt många följare plus influencers som bland annat Ex on the Beach och Spoiler som menar på att Jonna nu blivit traumatiserad efter den här händelsen. Speciellt med tanken på det Jonna skrev efteråt. Jonna kom alltså ut på sin Instagram story och hon skrev så här: imorgon fredag ser ni oss på fortet. Jag var med om en grej där som vände upp och ner på hela min värld. Jag vet liksom inte ens vad jag ska skriva om det då jag bara är helt tom på ord så fort jag ska skriva eller prata om det. Jag bara grät och grät långt efter inspelningen oavsett om jag satt på en restaurang och skulle äta, om jag gick på promenad eller vad jag än gjorde. Något i mig liksom dog och jag har aldrig känt så i hela mitt liv tidigare. Ja, ni får se själva imorgon så kanske vi kan prata om det sen. Om jag kan prata om det utan att gråta vill säga. Jag kommer i alla fall inte att kunna se programmet. Ja, hörni, det finns ju liksom två sidor av det hela. Det är väldigt många som menar på att hon får skylla sig själv som faktiskt ställde upp på Fångarna på fortet och borde vetat om vad det var för olika typer av tävlingar som man får göra när man medverkar i Fångarna på fortet. Medan andra sidan menar på att man borde ha stoppat allt det här. Jag vill veta vad er reaktion var på allt det här. Tycker ni att man borde ha stoppat den här utmaningen och kanske bytt ut Jonna mot någon annan i laget som inte var lika rädd för ormar? Då skulle i och för sig programmet vara uppgjort för då hade man vetat om tävlingen innan man gick in i rummet. Eller tycker ni att hon får skylla sig själv som faktiskt medverkar i Fångarna på fortet? Jag personligen kände hennes panikångest rakt in i min själ när hon skrek. Okej, håret på mina armar lyfte sig. Jag hoppas verkligen att hon mår bättre. För tro mig, jag om någon vet hur det känns att få en rejäl panikångestattack. Okej, vi går vidare och pratar om The Queen på YouTube, Bianca Ingrosso, som nu avslöjar sanningen kring sitt nya kärleksliv. Okej, som vi tidigare rapporterat om så har ju Bianca Ingrosso och hennes ex Filip gått skilda vägar och Filip har ju träffat en ny partner sedan dess. Och nu verkar det också som att Bianca Ingrosso potentiellt har börjat dejta igen. Nu i somras så spreds det alltså en hel del bilder på Bianca och en ny kille när hon var på semester med sina vänner. Killen heter alltså Patrik Selin och är känd som hockeyspelare och spelar för Djurgården. Många rykten har nu gått runt dessa bilder och nu för första gången så har alltså Bianca pratat ut om det hela. Okej, så i veckan berättade alltså Bianca i en intervju att Patrik är en fantastisk människa och en jättenära vän och att de ses just nu. Men hörni, frågan är om de är lite mer än vänner. Bianca skrev nämligen så här: vad svårt det är när man är singel och ska börja svara på såna här frågor igen. Men han är otrolig, fantastisk människa verkligen. Så få se vad som händer. We don't know. Det går bra, han är otrolig, vi ses, han är en jättenära vän till mig. Ja hörni, vi får helt enkelt se ifall Patrik är gay eller straight. För att varje gång det ryktas om att Bianca träffar en ny kille så har den här killen varit gay. Okej, så jag vågar inte säga för mycket i dagens avsnitt. Kanske är Patrik bara en fantastisk gayvän. Eller så dejtar de. Vi går vidare och pratar om Sampe V2 som har fått en allvarlig ryggskada. Arman, vet du vad fan heter V2? Version 2. Version 2? Vad var hans version 1? Jag kom på version 2 bara. Varför heter du V2, Sampe? Kommentera det här nedanför. Okej, så igår kom alltså Sampe ut på Snapchat och berättade att han hade fått ryggskott och inte kunde andas vid flera tillfällen på grund av att det gjorde så ont i ryggen. Och Arman fick en hel del skit för det här, för att när han postade en nyhet om det här på Instagram igår så clickbaitade han som fan.
Arman. Så du vet, jag har sagt det här typ 6000 gånger i intervjuer och podden. Ja, men man måste alltid förklara sig. Jag vet inte varför. Right, men så här, okej, det kanske var lite dumt och du vet, ta blåtsidan när det handlar om ryggen, men man tänker clickbait, man blir svettig, svettar inifrån min rygg. Jag ber om ursäkt, okej? Okay? Förlåt, alltså mannen, vad fan ska jag säga liksom? Okej, okay, den var riktigt såsig, bror. Den var riktigt såsig. Okej, okay, men vi kan ta och kolla på vad det var Sampe vet vad som det hela. Okej, okay, rulla klippet. Hörrni, det är helt sinnessjukt. Jag känner mig som en gubbe. Jag fick precis ryggskott och jag har aldrig fått det förut. Jag stod upp och skrattade lite. Och det högg till i ryggen. Jag kan knappt andas i vissa lägen. Okej, okay, vi går vidare och pratar om Philip Dickman som har hamnat i ett stort drama med Kat Pau. Mjau. Det där var mad. Okej, okay, så i förra veckan kom alltså Pau ut på sin Instagram story där hon skrev att Philip Dickman skulle be henne om ursäkt för att hon var emot vaccinet under pandemin. I den här storyn visar alltså Pau att AstraZeneca blivit stämda för deras covid-19-vaccin, alltså vaccinet man tog under pandemin. Enligt stämningsansökan ska en kvinna ha avlidit efter att hon fått sin första dos av AstraZenecas vaccin. Och redan under pandemin säger Pau att hon ska ha varit emot vaccinet, men att hon fick kritik för detta av både följare och influencers. Nu när AstraZeneca stäms vill hon att alla ska be henne om ursäkt då hon säger att hon hade rätt. Och i sin story så säger hon alltså att Philip Dickman ska vara den som börjar med att säga förlåt. Okej, okay, så Philip kom sedan ut och sa att han bara hade kritiserat Pau för att hon enligt honom under pandemin ska ha ignorerat restriktionerna och gått ut utan att bry sig. Och den här kritiken som Philip gav till Pau ska alltså orsaka ett tjafs mellan de här två där Pau då ska ha kallat Philip för kukman. Okej, nu då, några månader senare, har alltså Pau tagit upp det här igen. Men hörni, det slutar inte där, för att Philip Dickman kom ut med en lång rant på sin Instagram story och han sa så här, okej, okay, rulla klippet. Så jag sitter här och mind my business en trevlig fredagkväll och får en notis från Google. Jag läser där uppe. Pau uppmanar Philip Dickman att be om ursäkt. Pau! Du kan börja med att kuzzol kort. Kattjävel! Siamesisk katt! Norsk skogskatt! Fuck har jag med detta att göra? Vi alla vet, olyckligtvis diplomatiskt uttryckt, att Kat Pau inte är den skarpaste kniven i lådan. Så jag tänkte, låt mig försöka ta rollen som hennes advokat mot mig själv. För att på något sätt fatta what the fuck det är som pågår här. Det jag tänker är att jag minns att Kat Pau under pandemin gjorde ett inlägg på sociala medier där hon sa att influencers och människor som henne räddar ekonomin för att de fortsätter gå ut och inte bry sig om restriktionerna. Varpå jag sa att hon är idiot, vilket jag står fast vid än idag. Och hon kallar mig för kukman. Kat Pau säger, bry er inte om restriktioner. Jag säger, bry er om restriktioner. Ignorera henne, hon har inte koll. Hon kallar mig kukman. Jag och mina följare skrattar ihjäl oss och detta. Och chalas, det var allt. Detta är enda interaktionen vi har haft på det sättet offentligt. Om jag nu är din advokat och ska föra din talan, kan jag tänka mig att detta i anslutning till att jag tillhörde gruppen av människor som var pro-vaccin offentligt, så kan jag tänka mig att du har dragit kopplingen att i och med AstraZeneca nu har blivit stämda, så är allt du sa tidigare korrekt och alla människor som har någonsin sagt något om dig kring corona ska äta bajs. Det är enda gången jag på något sätt kan förstå lite i hur din hjärna tänker. Med det sagt, återigen, är du en fucking idiot? 1. Har aldrig önskat livet ur det. Tvärt emot, jag alltid funnit dig otroligt underhållande. 2. Alla läkemedel, inklusive något så bagatellartat som Alvedon, har biverkningar och människor kan dö. 3. Detta innebär inte att jag på något sätt ursäktar de stora läkemedelsföretagen och deras makt. Och det finns otroligt mycket propaganda och skit de gör kring deras läkemedel. Inte bara inom Europa utan resten av hela världen. Var att det är problematiskt att du som offentlig figur uppmanar samhället till att inte bry sig om restriktionerna. Det är en negativ spiral av att trotsa myndigheterna och den högre makten i Sverige ämnat att skydda oss. Det är vad vi kritiserar, att du som individ känner dig berättigad till att gå emot svensk lag. Är detta förstått? Och medan vi ändå pratar om Philip Dickman så kan vi också gå vidare och rapportera om att han nu blivit diagnostiserad med ADHD och aggressionsproblem.
Okej, så Filip Dickman kom alltså ut på en Instagram reel där han berättade för sina följare att hans koncentrationsförmåga är mycket lägre än average. Men att han har en abstrakt lösningsförmåga som kompenserar för honom och gör så att han fortfarande kan prestera som en blivande advokat och liknande. Okej, så Filip tar nu alltså ADHD-medicin och medan det är väldigt många fans som stöttar honom så är det också en hel del personer som faktiskt dissar honom. Ja, det är nu alltså väldigt många som gör narr av Filip Dickman och skriver att han borde ha vetat att han har lidit av aggressionsproblem med tanke på sina videor där han ofta skriker och är upprörd när han vill förmedla något. Anyway, vi kan ta en titt på Filip Dickmans reaktion på allt det här, okej? Okay? Ja, gjorde ADHD, jag fick min diagnos för några månader sedan. Och i denna utredning så visade det sig att tre punkter stack ut. Det första, min koncentration och mitt arbetsminne är below average. Jag, below average. Vet ni hur mycket det tog på mitt ego? Jag har tydligen aggressionsproblem, jag visste inte om det. Så varje gång jag känner att typ, jag går in i en karaktär för att få människor att skratta. Eller hihi, jag är tramsig, jag har en peruk på mig, eller jag är Suleiman. Det är egentligen för innerst inne känner jag damp. Men jag vill inte vara en börda för samhället. Så jag får folk att skratta istället. Jätteintressant. Vi avslutar med att prata om Pontus Rasmusson som nu blivit av med sitt Instagram-konto. Okej, hörni, vi har ju tidigare rapporterat om att Pontus Rasmusson blivit av med sin YouTube-kanal, sin Void-kanal. Han får inte längre göra adlinks. Det går helt enkelt skit för honom på sociala medier och hans existens är på väg att bli raderad ifrån sociala medier. Nu har han ju också förlorat sitt Instagram-konto. Men jag vill inte gå för djupt in på allt det här i dagens nyheter. Jag kommer istället släppa en dokumentär i dagarna om Pontus Rasmusson. Ni vill inte missa den, så ha ursäkt på den. Prenumerera på YouTube-kanalen så att ni inte missar när den kommer ut. Följ oss på Instagram. Vi är sjukt nära 100 000 följare på Instagram just nu. Jag tror vi är 11 000 ifrån. Tack så hemskt mycket för er support och er feedback även här på YouTube. Utan er så hade det här aldrig gått. Ni är våran livlina, som dialogiskt hade sagt. Fuck it, vi ses i nästa video!